Ja, snart är det påsklov, hörni. Det är sant. Tänk man fick ha det. Ja, tänk man fick ha det. Men det är ju en underbart tillfälle att göra någonting med familjen Lottie. Eller bara åka iväg och göra någonting. Nu är det tidig påsk i år i sig. Så i Sverige vet man inte om snön har försvunnit. Men nej, ändå. Men det är liksom meningen. Ja. Och här, jag tycker vi dyker på påskäggen direkt. Och det är inget godis. Alltså, visst specifik, jag vet, jag är ledsen. Men vi har resepåskägg. Och det är många som vill verkligen njuta av den sista snön. Och egentligen från Stockholm och uppåt så är det ju snö fortfarande. Så jag kollar med Kungsberget, Högbo, de gör sina rekordår hela vägen ända upp till riksgränsen. Så att första påskägget är en liten skidåkare. Så att det finns restplatser fortfarande i svenska fjällen hela vägen upp till... Hade vi någon liten film där? Jag tror det kommer här snart. Nu kommer det lite snö. Och det har ju legat så mycket snö också i Lottie under en lång period nu. Absolut. Det borde ju gått även inför påsken. Idealiskt. Så att många av skidanläggningarna gör faktiskt rekordår. Så det är jättekul. Jag har faktiskt också åkt skidor i riksgränsen i maj en gång. Ja. Då var det blött och slaskigt, men det gick att åka i alla fall. Ja, men eller hur? Så vill man ha garanterat så mycket snö som möjligt upp i norra Sverige, ända upp till riksgränsen. Men en del måste man ju ändå erkänna börja bli lite sugna på att möta våren. Japp. Ja, jag vet. Och det är så att inte, vi ska inte bara prata om snö idag, utan jag tycker vi går vidare bland påskäggen. Och då naturligtvis, så långt ner i Sverige man kan komma, så drar vi ner till Skåne. Och där börjar det bli dags att pumpa däcken och man kan cykla i Skåne. Det är så vackert. Ja, och Ven är så långt ner, förutom Skanör och Falsterbo, man kan komma söderut. Den lilla ön mellan Sverige och Danmark, jättesöt, jättetrevlig, där man cyklar. Man kan också köra... Inga bilar är ju där heller. Så att... Nej, men det är helt perfekt. Det finns en och annan hyrcykel där. Kattegatsleden kan man också köra hela vägen från Helsingborg till Göteborg. Så Skåne är super, super nice. Men vi har en liten skatt och en liten pärla till som jag vill puffa för. Nu får jag lägga ner här. Ja. Och då vill jag att ni... Det här är ett doftägg. Nämen. Vad luktar det här? Majs skulle jag säga. Ja, majs. Ja, men det luktar lite mer, för det är nämligen lite lök. Det här är ramslök. Så att om vi tar färjan från Skåne och Ystad en timme och 20 minuter över till Bornholm nu precis efter påsk, så är det inte bara världens vackraste rapsfält, solgula, utan också ramslök som blommar. Så när man cyklar eller kör bil faktiskt och vevar ner rutorna, så känner man lökdoft. Ganska mild lökdoft. Ja, precis. Den är fantastisk. Ja, det här får mumsa lite senare då. Men Bornholm är ett hett tips faktiskt. Urmysigt. Och vet ni, man cyklar på Bornholm, som ni märker så har vi cykeltema. Man cyklar på Bornholm på nedlagd järnväg. De konverterade den till underbara cykelbanor. Så runt hela ön cyklar man. Och miljövänligt också. Precis, miljövänligt. Men, och sen också ett litet till tips då. Nu rör vi oss lite neråt. Men den här tiden på året, inom en månad, så drar tusentals och åter tusentals svenska cyklister ner till Mallorca. Och alla bränner upp och ner i Tramuntanabergen i sina små latexkläder. Kloggar igen hela Mallorca. Det går faktiskt att få utmanande cykling på närmare håll. Man kan faktiskt ta tåget ner till Alperna. Så att vi gör ett nedslag i Alperna, i Graubünden-regionen i Schweiz, där man kan cykla. Där de har ordnat helt fantastiska cykelvägar. Ni har hotell anpassade för cyklister där man inte behöver boka. Man cyklar tills man blir trött och sen tar man in på något mysigt hotell. Och det här gäller egentligen hela Alperna. Det är inte bara downhill, för det är riktigt tuff åkning med liftar upp, utan man kan hyra elcykel och cykla runt. Så cykel är stort, så det är verkligen dags att pumpa däcken. Ja. Bra tips, inte glömma bort Alperna förstås. Nej, man inte glöm vill inte trängas med de här latexklädda gängkläggarna. Ja, precis. Det kan ju finnas en och annan hypersport där också. Men det är otroligt vackert och man kan gott titta på alternativ till Mallorca, tycker jag. Cykla är underbart. Om man vill åt ännu mer värme då? Ännu mer värme. Vi stiger här i temperaturen, så kan man ju förstås hela Medelhavet perfekt från påsk och några veckor nu framöver. Så tycker jag att man kan också njutningscykla. Gourmetcykla i Provence. Det gäller egentligen hela Medelhavet. Gourmetcykla, det är bra. Gourmetcykla.
Där har ni en liten lavendelpåse. En liten ny arrangör som med det franskklingande namnet Ride and More. Nej då, men runt Mont Ventoux. Nere i Sydfrankrike. Men som sagt, man kan också cykla neråt Spanien, man kan cykla ner i Italien och det går att ta tåget ner. Här njuter man verkligen. Cykla bland vingårdar, lavendelfält och bor i små kalkstenshus och små boutiquehotell. Jättemysigt. Men alltså just aktiva semestrar, det kommer ju mer och mer, har väl gjort ett tag. Ja, ja jag tycker det är idealiskt. Ja, och hela familjen också, bort från... Ja, det är jättebra. Och just i och med att det har kommit elcyklar nu så gör att det blir möjligt även för sådana som inte är superhårdtränare och alltid kör Vätternrundan och sådär. Men vad säger ni? Vill jag ha ännu mer värme? Jag tänker om man liksom vill låta en riktiga värme. Alltså, hon är inte nöjd här, vet du. Det ska jag pressa. Nej, men du vill ha. Ja, men då är det ju, och nu till påsk om man börjar bli desperat efter riktig sommar. Då är det ju Kanarieöarna och Madeira. Där finns det platser kvar till påsk. Ströplatser dock. Men, och här får vi lite frestelser. Också en aktiv semester på Madeira. Vandra på levadorna. Simma med valar och delfiner. Och bara ha det jättemysigt. Så och det börjar bli hyfsat solsäkert, eller hur? Perfekt den här tiden. Just den här tiden runt påsk och motsvarande höstlovet är egentligen bäst, tycker jag. Just på ute i Atlanten, Madeira och de Kanariska öarna. Mm. Ännu mer då? Ännu mer värme! Ännu mer värme! Nu får jag lägga ner. Där vet jag inte riktigt om man kan cykla. Men vi vet ju vad som hade premiär. Här har vi ett litet TV4-ägg. Jaha. Ett litet Robinson-ägg. Ser man på. Då vet jag vad vi ska. Då vet du vart till Fiji. Till Fiji. Och till den ön där jag faktiskt var i januari år. Då visste ju inte jag det här. Det var inte bokat så. Men jag var på Yasawa Island. Och på Yasawa Island Resort. Som är den enda anläggningen på hela ön. Och det roliga här det är att på Yasawa Island Resort här hamnar de, höll jag på att säga, lyckliga som slås ut från Robinson. Så man får ett dygns njutning på den här anläggningen. Och den som inte har glädjen att vara med i Robinson kan boka det med Söderhavsresor för 6 800 kronor. Dygnet, men då ingår all mat och dryck. Okej, det var ju chantilt. Det är chantilt, ja. Men som sagt, då får man i alla fall bo. Man behöver inte bygga sin egen hydda. Nej, det är ju alltid något. Som i Robinson. Ja, oj, men jag kan tänka mig att åka ut ur tävlingen faktiskt, bara för att få bo där ett dygn. Ja, det ser ju helt fantastiskt ut. Jag tycker man kan kika nu på söndagar. Premiär igår, eller hur? Ja, det var det. Ja, och njuta lite grann. För det var som någon sa till mig. Jag kollade inte så noga på ön. Jag var så inne i tävlingarna. Men man får titta igen på play. Det får man göra. Och börja spara. Precis, det får man göra också. Och Lottis tips finns som vanligt på TV4 Play och på vår Facebook-sida, Nyhetsmorgons Facebook-sida. Jajamän. Tusen tack, Lottie. Ja. Och glad påsk så här i förskott då, får man ju säga. Vi